tillbaka med mycket roligt här. Vi lovade komma tillbaka starkare än någonsin. Och vad passade mera att komma tillbaka med en Slender. present? Nej, det stod present. Slender. Där. Så. Förresten, det där är Hasse, jag är Lasse. Ja. Jag skiter ner mig ännu en gång här. Ja. Senast jag spelade det här spelet så pruttade jag på mig. Och då pruttar man riktigt prutt om man pruttar på sig. Eller hur? Ja. Ja, man kan zooma. Whee! Jag röper alltid den här. Det luktar prutt. Just det här var ju skogssugarpelle. Eller vad heter han? Ja, skogssugarpelle. Vi bajsar i hans Just ja. koja. Ja, nej, på en stol. Just det, vi har fått mycket tips härifrån. Man ska tydligen inte kolla bak på honom. Han blir arg då. Han Ja. säger hallå du. Du bara... Ah! Jaha. Som ni ser så flyter spelet på mycket bättre. Vi har fixat det. Vi har våran dataingenjör Claes Lemmon här bredvid oss. Där sitter han. Ja, och han fixar allting. Ja, han är ja. Vill ni ha hjälp så ring Claes Lemmon. Hans nummer står inte där. Ja. Vill ni ha hans nummer så sök på han. Claes Lemmon på Google. .se. Inte heller. Jag hatar den där boom, bing, bang. Det låter som ett par kalsonger som slåss mot varandra. Ja, tänk dig se på kalsonger så bara... Varsågod. Jag vet inte. Jag är fortfarande livrädd för det här spelet. Jag har varit där förut och jag kommer alltid vara där. Just man ska inte kolla bakåt. Aldrig kolla bakåt. Ja, jag kommer glömma bort och inte kolla bakåt. Jag kommer kolla bakåt. Varför blir han arg förresten? Du tar hans lappar. Han har målat. Jaha. Han är ju målare. Nej, han är skogshugare. Ja, men han är målare på fritiden. Jaha! Skogshugarmålarpelle. Fan vad jobbigt det blir. Men han får fortsätta heta skogshugarpelle. Ja. Eller får ni komma på ett annat namn också? Som är bättre. Nej, åt honom. Åt onom, jag säger det! Du sa åt oss. Nej, åt honom. Det där är Scania. Det är Volvo. Nej, Scania. Volvo. BMW. Volvo. Ja, whatever. Volvo. Ja, whatever. Coca-Cola. Ja. Kolla bakom den. Jag sa ju det. Titta, jag... Åh. Watch your Snow White. Ah! Jag hatar den där. Bring din tjockisbrud. Okej, kan någon också vara jättesnäll och berätta oss vad historien bakom allt det här är? Jag vet ingenting. Nej, jag vet bara att han försöker våldta. Ja, sen vet jag inte. Han står framför dig. Han lutar. Han bara... Jag vill kolla bakåt. Han där. Han är inte där. Han är där. Varför kollar jag bakåt för? Nu kan man äta upp mig. Han kommer gilla banan. Ja. Höger, vänster. Rakt fram. Ja, rakt fram. Vänster. Nej, det är en dörr där. Vi går rakt fram. Det är säkrare att gå rakt fram, annars kan han komma och våldta en i ett hörn. Ja. Jag undrar vad som hände där. Ta den då. Ja, vänt. Jag kan inte. Vad coolt om man kunde kasta upp de här och på honom. Bra. Min. 4. 4. Nu börjar fåglarna. Det är gräshoppan. Bara kvack. Hallå, vad gör du? Jag vet inte. Stenar. Kan man gömma sig i stenarna, tror ni? Nej, varför det? För att de är gjorda av plast. Jaha, plaststenar. Vi hatar plaststenar. Ja. Den där musiken gör mig... Han är bakom dig. Ja, jag vet. Titta bakom. Varför kollar vi bakåt för? För att du vill. Jaha, nu kommer han att upp mig. Kom bort till dig. Lappen, var är du? Kom då, Lappen. Kom till. Ge till Gunnar. Mormors hjärtskägg i analen. Jag kommer nu inte kolla bakåt. Vad sa han? Oh my! Varför jag kollar bakåt? Varför säger du inte jag ska kolla bakåt?
Varför gjorde du det? Jag ville det! Åh shit alltså. Oj, skymle. Hjärtattacker. Över hjärtattack. Okej. Nu då? Nu kör vi igen. Okej. Nu kör vi och försöker. Och inte kolla bakåt. Då pruttar man på sig. Jag måste inte pissa nu längre. Ja, det är väldigt lätt. Ja, jag har långt på det där. Det är fuktigt. Aj. Förlåt. Du är bäst. Ja, whatever. Kolla, vi har vindruvor. Ja, vi kör mera cylinder här. Det är en ananas. Nej, din syster är en... Du är min syster. Ja. Då springer vi igen här. Varför sa du åt mig att kolla bakåt för? För att du var ett galler. Jaha, galler är nakna. Kolla galler. Det är lugnt nu. Då kan vi kissa här. Det är inte bland arg på dig igen. Ja, jag vet. Han är redan arg på mig. Jag kollar bakåt. Nu ska vi inte kolla bakåt. Kolla bakåt. Vadå? Du kollar bakåt. Varför gick du på den? Min. Okej, nu ska vi slå... Vad hade vi? 5. Vi ska slå 5. Nu ska vi ha 6. Nej. Man måste vara 18 för att lägga ut det på YouTube. Vad vi är överallt. High five. High five. Jag hade missat. Det är du som är... Ja, whatever. Jag ville dig att du skulle ha handen där. Så hade det blivit så. Nej, så. Bra. Oh. Vad var det? Han tycker inte om high five. Förlåt. Kolla bakåt. Vad är det? Jag skiter i det nu. Förlåt skogssugarpelle, vi ska inte göra high five mot mer. High five. Ja, det är bra. Det fick jag faktiskt. Ja. För shit. Folk ser att det är inte läskigt. Men spela där för fan, jävla svennebanjoner. Ni såg min tant. Vad var det? Vadå? Jag vet inte. Ni såg min tant. Annars så kommer vi länka den någonstans, tror jag. Kommer vi det? Kanske det? Ja, kanske det. Om vi känner på det. Så kommer vi länka den när min tant spelar. Hon var alltid bara det där är inte läskigt alls. Jag kan spela det utan att bli överallt. Jag kan inte lägga det. Nej, det är inte läskigt. Hon bara, hallå det! Ja. Och sen började hon gråta. Som värsta gråta. Jag gråter den. Lappen skrämde mig lite. Help me. Jag tyckte det stod rate me. Då tänkte jag på Mohammed. Mohammed brukar våldta alkohol. Ja. Vi måste hälsa på Mohammed i nästa avsnitt. Ja, nästa avsnitt blir troligtvis amning. Ja. Det är någonting, det är en lapp där. Ja, vadå? Där. Hallå. Jag vet inte. Ui. Höger och vänster. Stol. Jag bajsar på det. Ja. Han är en stol, vad förväntar du dig? Eller! Var var de den där inne? Är du där? Spring! Jag springer! Inte. Jag springer in. Springer. Släck lampan. Jag släcker med lampan. Så. Jag gömmer mig här. Ser han oss? Jag saknar penisarna. Är du här? Var inte här, snälla. Han var där, jag såg hans arm. Han kommer komma hit så. Han kommer att döda mig. Vad gör du? Om vi backar ut! Ja. Var är ingången där? Dennis! Fånga oss! Våldtagen nu! Du fick bara 3 lappar. Eller Ja.
Du är sämst. Ja. Jag vet. Ja, det var allt från Hasselasse denna gången. Ja, nu Jag glöm får- inte gilla här nere. Subscriba där uppe. Och sen här nere kommer vi även länka vår Facebook där. Så checka in där och kolla vad som händer. Och Ja. återigen, vi ska försöka lägga upp videos nu igen så ofta vi kan. Ja. Faktiskt. Har ni några spel eller har ni några andra tips för detta spelet? Ja, Eller andra spel tipsa. vad som helst så snälla, Ja, säg. tipsa. Ja. Vad som helst. Tips, fråga, kan man ens backa ifrån honom som jag gjorde nu? Eller blir man bara instängd där? Ja, men du backade ju, sen tittade du lite på hans arm. Då bara, vad tittade du på min arm för? Och då bara pang! Ja, så våldtog han mig i snoppen. Precis. Ja. Fast du är en tjej så du har en... Jaha, Någonting. Ja, på mina tuttar. Jag hade inga tuttar. där var de. Ja. Nästa avsnitt får ni se hans tuttar. Hej då. Ja, om jag har några.